får väl rammel förresten. Alltså det är jag ju uppväxt med, om inte annat. Rent, ja. Helt medvetet, för att pappa var ju stor på väl rammel älskare. Så det fick jag ju med mig i alla fall. Och även i hans universum dök ju Stig Järrel upp ibland. Jag tror aldrig att de delade scen, men Knäpp upp gjorde ju ett gäng filmer på 50-talet. Ja, han var med i några filmer där, ja. Ja, han är väl med i... Ratata, till exempel, och så den här andra... I Rök och dans heter deras första. Ja, precis. För där var ju liksom alla med. Mm. Det är ju sånt där vanligt, när ett humorgäng ska göra sin första långfilm, så blir det ofta en film som är helt utan någon form av story och dramaturgi, utan det blir liksom ett regn av man sketcher. Bara staplar sketcherna på varandra liksom, ja. Ja, där har du Yrroll, ser ut på det sättet. Monty Pythons första film som heter An Hour for Something Completely Different, eller på svenska Livet i Python, och även Hasse Tages första film, Svenska bilder, ser ut på det sättet. Jo, man bara liksom, det här med karaktärsteckning och liksom dramatiska vändpunkter och sånt, det är mindre intressant. Ja. Vi vill mer bara liksom ha tillgång till biofilmens alla möjligheter. Jo, precis. Och så även Knäpp upps första film i Rök och dans ut, det är ju parodier på all sorts film som fanns på repertoaren då. Mm. Men redan med sin nästa film, och jag tror i Rök och dans kommer 54. Ja, det har vi skrivit om inte annat. Du behöver inte ut utan din 54, ja, nej, precis. Och sen så kommer att ta något år senare. Det gör den. Den kommer 56. 56. Mm. Och då är det just Hasse Ekman som har liksom kallats in lite grann för att styra upp alla infall. Som Knäpp upp består ju. Det är ju som Povel och Yngve Gamlin och Martin Ljung och någon som heter Sten Kärby och sådär. Människor som har väldigt, väldigt många idéer. Ja. Man behöver lite styrning kanske. Ja, de behöver ett roder. Ja. De behöver, och då kom Hasse Ekman in där. Ja, och då gör han ju verkligen Ratata, som jag fortfarande tycker är en pärla. Mm. Alltså, även om den parodierar en massa film som jag har diffust grepp om. Ja. För jag förstår ju ganska ofta att det här är en parodi på något. Mm. Undrar vad. Ja, men precis. Hade man bara sett förlagan så hade det här varit riktigt roligt. Ja men herregud, så många sådana jag har, eftersom jag liksom inte hållit på med detta så länge, så är det ju verkligen så för mig ibland att jaha, kom det därifrån? Men oj, och jättemånga har upplevelser hela tiden liksom. Ja, absolut. Och Ratata såg jag kanske första gången som barn och tyckte den var rolig. Men jag kan ju inte ha förstått så mycket, inser jag nu. Nej, precis. Men det spelar ingen roll. Den har ju någon sorts anda, en attityd som är ganska smittsam. Och sen kommer ju Povels låtar in lite då. Och Var är tvålen finns ju med där. Och Itma Hoa spelar han och sådär. De var ju det tyckte man ju var kul. Mm. Och jag tror Knackelivang på dörren är med. Alltså det är sådana. Jo, det är de nog. Ja. Så det är ju också som... Det blev ju också som en amerikansk musikalfilm, alltså som showfilm och så, som de såg ut på 50-talet. Och den håller ju minst samma, alltså musikaliska kvalitet som vilken Hollywoodfilm som helst. Ja, visst.